Bra Sara att vi hamnar bredvid ostbrickan. Jag vet. Jag som verkligen behöver äta mer ost. Får man blanda gruyère och massariner hur man vill? Du Fredrik, vad känner du? Är det dags att göra en revansch på Hej och välkomna eller? Oj! Ja. Det gick ju så bra sist. Ja. Jag ställde den här på marken sträng. Ja, du känner ju blir nervös med en gång här. Han släppte massarinen. Ska vi börja då? Handla bort sin massarin. Sparka av sig allt sitt godis. Ja, nej, men då säger vi hej och välkomna till Vi alla Skaris, avsnitt 51 kanske. Ja, det stämmer. Ja. Det är nästa år. Och det är inte ofta det händer, men idag är vi alla samlade. Fantastiskt. På produktionsbolaget Munk, som vi presenterar podcasten i samarbete med, för första gången i studiomiljö. Ja. Så nu är vi uppmycket i gången. Och ska vi då bara säga att... Jörgen Lötgård heter jag. Sajang. Erik Ekström. Jörgen sa precis till mig att jag skulle inte skrika i micken i första här. Vad heter du nu då? Ingvar Storm heter jag. Just det. Ja. Varmt välkomna till oss. Finns på iTunes va? Ja, det stämmer. Ja. Kan nämna. Vi har nu fått över 100 betyg på iTunes. Fortsätt gärna gå in och sätt betyg så ja, vi får fler betyg än någon annan tror jag är målet. Vad roligt. Vad säger betyg? Och är det bra eller dåliga betyg? Nej, nu har vi faktiskt 5 stjärnor. Det behöver ni inte där ute. Ni behöver inte ge full pott utan ge det betyg ni vill. Men det är klart det är roligt att folk har gjort det. Nej, men det kan man säga högt fullt betyg. Nej, det får man välja själv. Sitta vara arg. Jag tänker att vi kanske har en del arga lyssnare som också kan få gå in och... Nej, men så här, folk gillar ju varje. Tänk så här, om man tycker att vårt program är dåligt så sätter man ett lågt betyg för man säger så här, det här är mitt sätt att visa att jag tycker att det här är dåligt. Sätter man ett högt betyg, då kan det här programmet växa. Vi kanske till och med får mer tid att lägga på det här programmet. Ja, det kan bli bättre. Det kan bli bättre. Nej, men jag säger inte emot din argument, absolut. Vad var ditt argument? Jo, men att man ska sätta höga betyg även om man tycker det är dåligt. Jag hörde menar det kan ge podden någonting. Fast om man sätter ett lågt betyg så är det också här. Nu jävlar i det, ska vi bli ännu bättre? Ja. Nej, så känner aldrig jag. Nej, jag känner bara att man tappar allting då och säger, Är det där din satsning på nätkärlek, Erik Ekstrand? Ja. Ja. Att man faktiskt kan ge lite högre betyg. Ja, jag får lite dåligt samvete. Jag tänkte på det här när vi pratade om Danny som programledare och det där också. Jag har lite dåligt samvete över det, men samtidigt jag lyssnar igenom det. Jag sa väl inget som jag inte jättemycket tycker, men... Nej, och jag sa däremot saker jag kanske egentligen får ta tillbaka. Vadå? Vadå? Jag stred ju på ganska hårt för hans kvaliteter. Ja. Jag vet inte. Det är det du tar tillbaka. Så jävla bra var han ju inte. Alltså, nu kanske han är något bättre, men... jag bryr mig inte så mycket om Danny. Han står där han står. Karn får bra betalt. Han står utanför dörren och här är Danny. Välkommen in. Ja, men vad heter det? Jag tänkte, vi pratade ju om Pandana för 1000 år sedan. Ja, just det. Han var på Lunds humorfestival. Ja, okej. Okay. Då pratade vi om Dana Dragomir. Just det, som nu har bytt namn. Blivit internationell. Honom. Och går den där parollen Pandana. Har inte fått något svar på tröjan som jag skickade till. Du skickade en fysisk t-shirt till Pandana. Jag skickade till en adress som jag hittade. En av de få som alltså innehar en Vela Skaris t-shirt. Ja. Jag har ett par till hemma. Men hon är så van. De skulle ju ges till uteliggare. Eller, förlåt, hemlösa, papperslösa flyktingar. Mobiltelefonlösa. Fast det var ju mer att de var t-shirts. Så de syns, det är ju på sommaren som de får ha dem. Ja, du väntar så. Det är mer för sommaruteliggarna. Vi utnyttjar alltså alla möjligheter i samhället för att göra reklam. Det är de medgångssupportarna bland uteliggare. Nej, men som är uteliggare. Vill du säga något mer om banana? Bandana. Ja, jag ville säga något mer om bandana. Ja. Att banana. Sean Banans nya låt. Nu när text och musik. Pandana. Nu när fan vad långsam jag är i huvudet. Nu när Petra Mede ska leda Eurovisionen. Ja, vad roligt. Och då var det mycket frågor så här, för vem ska kunna axla det här och vem är bra internationellt och vem kommer bli kul och vem kommer bli bra? Anders Lundin tänkte jag. Du tänkte på Anders Lundin? Ja. Jag kom på nu Pandana. Hade inte varit bra. Kom du få det nu? Ja, men du snackar ju förut om så här, folk som tar klivet över och går från att vara musiker till exempel till att bli programledare. Ja, just det. Det är dags nu. Ja. Fan. Lite så här, Lena PH blir programledare för kulturprogram liksom, Konstkuppen och sånt. Kalle Moreus. Nej. Lite känns det också artister som är på väg ut. Han är inte så mycket i Europa riktigt. Men så det räcker. För Eurovision, ja. Jag hoppas att Christer
Sjögren. Fugelsang, tänkte jag. Få sjunga I Love Europe i något inledningsnummer. Det är fortfarande det sådana att vi inte skickar iväg det bidraget. Ja. Vi hade vunnit med det bidraget. Vilket bidrag? Men vänta, vann vi inte med Loreen? Eller det var inte samma år? Jo, nej, det var ju några år tidigare. Ja, du menar Christer Sjögren, ja. Precis. Jag trodde att du och jag hade skrivit det. För du pekade mig när du sa vi. Fortfarande så att vi inte kan. Text och musik. Erik Ekstern och Fredrik Sander. Tack. En av de få tillfällen och sådana röster i den där tävlingen är just på Christer Sjögrens I Love Europe. För jag är helt övertygad om att det hade varit. Ja, eller det är bra för landet. Det kan hända att när jag röstade på kebabpizza, Slimovitsa. Ja, det var nog samma år. Men är det inte konstigt att de som skriver låtarna står ju där så här, text och musik och så visar man som man skriver låten. Det är ju det är en bizarr grej bara det. Ja, det är alltid han kåsar. Hur står man? Tunnhårig och långhårig. Ja, men om du gör ditt liv. Det, jag tycker inte att det är något fel på att skriva sådana låtar. Det, jag bedömer inte här utan jag menar. De sitter i sin studio, gör de här låtarna. Ja. Tjänar, eller hyfsat, en del tjänar mycket pengar, en del tjänar lite pengar. De skriver mängder av låtar. Ja, skriver mängder av låtar. Mm. De slipper ju, om de inte vill, så slipper ju de vara i rampljuset. Mm. Ja. Och ändå få mannan från himlen så att säga. Just i form av pengar. Mm. Men alla ändå, verkar köpa då kavajer för sina pengar. T-shirts och kavajer köper de och dra upp dem till armbågen. Men då väljer de ändå så här. Vill du vara med? Ja, det vill jag vara med. Ja. Men, fast det förstår man ju för att det är ju reklam för en själv. Ja, det är det ju. Men varje år måste de stå där vid ett runt så här, coffee table board. Jag kan tycka att om de läser upp orden, text och musik, Gesson till exempel. Mm, det är alltid det. Då är det bättre reklam för Gesson än att det är klipp till bild på Gesson. Ja, det är jag sant. Hade fått mer sen. Men den där Gesson, han verkar ju proffsig. Men de skulle inte köra med byline bara. Att de får ta en bild på Instagram som de kan filtra till och göra den lite fin. Och så text och musik och så kommer en snygg bild på Gesson. Ja. Där kanske ett annat ansikte photoshoppet på hans ansikte som man ju helst är. Eller så är det bara en logga. En elefant. Ja, det kan det vara. Så här på en eller elefantmannen har han klippt in. Bara. Ja. Varför det? Vad är det? Det är konstigt. Det är lite udda. För att skapa mystik. Ja. Det gäller bygget varumärke. Gesson hade ju verkligen kunnat. Han har väl byggt varumärke? Nej. Jo. Nej, han har byggt musik och det ska byggas utav. Vad heter det? Det ska byggas utav Gesson. Hår, ja. Musik. Det ska byggas utav Gesson. Okej. Okay. Av Gesson. Ja, bygger man Gesson, musik. Gesson, han bygger ju musik. Får jag återkoppla till något annat som vi också pratade om? Det tycker jag. Det här är liksom, vi sammanfattar allt vi har pratat om nästan ett år. Nej, det är inte det. Det är fasadklättraren. Ah, ja, tjuven. Nej, de har tagit fast honom och utvisat honom. Men Peder Lam bor ju i Sverige. Du kan inte utvisa honom. Det var det jag tänkte. Jag blev så besviken, för då är det uppenbarligen inte en svensk fasadklättrare. Ja, men det gjorde mig så ledsen. Jo, men de var utvisan till Östermalm. Han var ju på Söder här. Ja. Han får inte vara där. Men är det inte Peder Lam som de har bara skickat tillbaks till Kalles chokladfabrik då, så han får jobba där igen? Sina vita handskar. Va? Ja. Han går runt och drar i gum eller drar i tuggummin i sina vita handskar. Det är det han, eller vad jobbar han med exakt? Vad han jobbar? Ja, han bara försvinner, dyker upp och han är en av dem allihopa, går upp och sjunger musikaler. Han har en annan frisyr då. Men är ni inte besvikna på att det inte var en svensk fasadklättrare? Alltså helt allvarligt. Ja, det finns ju väldigt få i det här landet som har den kompetensen. Precis, jag säga. Och inte bara kompetensen utan också då måste de ha säkerhetslinor och liksom ha gått en utbildning och så här. Det här måste vara en sån här alltså. Eller en asiatisk liga som man har sett i så här. Cirkusliga. Precis, jag tror att det var Cirkus. Ocean's Eleven. Exakt, exakt. Någon som svänger runt i silkesskynken annars på något sätt. Jävla ny cirkus. På dagens cirkus. Typiskt ny cirkus. Jag visste att det skulle leda till det här. Cirkusikör. Ja. Det är de. Ja, men Cirque du Soleil kommer väl lite senare i vår. Jag skulle, Vänta. På temat, jag är inte rasist, men så skulle jag vilja att riksdagen tillsatte en utredning. Hur mycket brott statistiken ökar när det kommer en cirkus till stan. Just det. Jag är helt övertygad om att man river av showen, skjuter ett armborst i sin älskades lår eller vad man gör för någonting. Och sen ger man sig ut och tjänar de riktiga pengarna. Visst är det så? Men man släpper också ut tigrarna så man får lite tidningsrubriker på det inom parken. Ja, elefanterna får bada där borta. Ja, och då, när alla tittar på det, åh, tigrar i parken, då springer man och jag rycker väska nere i centrum. Ja, nej, jag ska också vilja se siffrorna där, ja. Och den kan väl heta... Det är något för Leif GV, tror jag. Då kunde väl starta en, jag är inte rasist, men kommission. Ja. Hos polisen. Istället för en community, den heter Flashback. Om ni bara går upp i polisen Flashback så blir det ju perfekt. Fan vad sjukt, polisen startar så här. Ja, vi är ju inte rasister, va, men vi har tillsatt en kommission som utreder de här skumma jävlar. Då gäller det att hitta den person som är mest trovärdig att säga det i media om och om igen. Här.
Ja, nu är vi ju inte rasister inom polisen, men alltså presenterar det här vid varje presskonferens så man aldrig urholkar. Vem kan det vara? Vem ska man ta? Kan Götblad skulle säga. Gunn och Gunmo. Jag tänker eller inte Eva polis. Gunn i Ystad som jag tänker på Rickard Wolff. Ja, jag visste inte att han moonlightar som polis. Nej, nej, men jag tänkte att det behöver inte vara, det är bara en talesman. De ska ha ett face. Ett face, ja. Ett yttre face. Inte Gesson då, nej. Det kan det ju vara i och för sig. Jag känner igen den killen, han gör bra grejer. Vad är det, oh, vad är det nu igen? Men han är inte rasist. Nej, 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 det är inte det. Han skriver låtar, va? Svårt att sätta fingret på. Exakt. Ja. Nej, jag skulle tro på Rickard Wolff om han sa att han inte var rasist. Gesson, det är en sån här kille som... Om du, och så att man ut och kampar, så har man konstiga ljud. Man går ut ur sitt tält, och så ser man nere vid vattnet någon som hugger ihjäl en annan människa på sandstranden. Och så tittar månen fram bland molnen, bara för en sekund. Just det, så faller en mån... Blekstråle. En stråle, rakt i Gessons ansikte. Han vänder sig upp. Han vänder sig upp. Och tittar på honom med huggtänder. Ja, och så försvinner han iväg, ner i vattnet det, utan ett spår. Det plasslar när han går. Och vilken sång sjungs i bakgrunden. Det sitter en pojke på månen. I love you. Sjungs hela tiden. Samtidigt som man skär sönder den här stackars badvakten. Då har man sett det. Sen försvinner han iväg i vassen, prasslar iväg. Ja. Man är som förstenad på platsen. Ja. Man smyger tillbaka till sitt tält, hämtar sin mobiltelefon och ringer polisen. Och säger så här: jag har sett ett mord. Och de kommer dit och så säger de så här: såg du vem det var? Jag såg vem det var. Jag känner igen hans ansikte så sjukt väl. Jag har ingen aning om vem det är. Så skulle det kunna bli. Men jag vet att han inte är rasist. Jag vet att han inte är rasist. Och han är svart man han har haft er. Jo, men jag vet att han inte är rasist. Och han är inte Rickard Wolff. Nej. Det kan jag säga säkert. Det är vad jag kan säga. Jobba på det. Jobba på det, bollen. Du förstår ju att jag är chock. Jag kan inte säga mer än vad jag vet. Ja. Men jag tänkte att man kan se den här skräckfilmscenen med I Love Europe i bakgrunden. Absolut. Det är lite Tarantino kanske. Mm. Ja, Tarantino, det är som de brukar lägga på så här barnmusik i skräckfilmer. Ja. Så här speldosa, ja. Så blir man jätterädd. Just I love det. Europe. Det på speldosa vill jag ha. Jag vill I love Europe bling, som tuta. Bling. Så på bilen, som La Cucaracha. Hela första versen och lite första refrängen. Ja, just det. Basgången börjar med. Dum, du, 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 dum, du, du, du. Pågår flera minuter. Det är som glassbilen, fast Christer Sjögren-bilen. Det är så trist man känner i garaget. Kom åt tuta med liksom armbågen på vägen ut. Och så börjar den dra igång. Vet man, det är 4 minuter tills den är klar. 3 är det förresten, det är slaget. Då måste man köra ut i skogen och parkera innan den slutar spela. Kan det vara någonting just för artister att starta något liknande? Tutar. En glassbil? Ja, just för det. Sig själv. Jag läste In Flames ja. Som beskrevs på sidan som jag läste av detta som ett dödsmetallband, vilket jag kraftigt ifrågasätter. Ja. Inte mycket död där. De har anlitat ett gäng Chalmers-studenter som hjälpa dem att branda sig själva och hitta nya liksom, områden där de kan tjäna pengar. Vad har de hittat för områden? Behövs det Chalmers-kompetens? De vill inte prata om det, för att det är hemligt. Men det är mycket jag vänder mig mot just i detta. Dels är de inget dödsmetallband, och sen så det är väl väldigt lite metall överhuvudtaget. Nej, att vända sig till PR-folk. Ja, men det har ju blivit så väldigt godkänt det här nu med Motorhead och med Guns N' Roses och Metallica och... Att vända sig till Chalmers. De har viner och de har kläder och de har fanas mot. Men man vill ju ändå... Ett rånjärn har jag tänkt. Ja, ett goron som man kan göra sån här. Goa rullrån. Ja. Ett rånjärn med Inflames-loggan på kanske. Att man häller i smet och lägger på. Och det går ju åt sådana, där är ju pengar att tjäna. Ett gött rånjärn. Det är inte marshmallow som ska plocka fram då, Inflames. Vad heter det? S'mores. En s'mores. Vad är det? S'mores? Ja, men det är marshmallows och grej. Choklad eller vad det är. Okay. Som man grillar på öppen eld. Smaskigt såklart. Mm. Nej, men jag tänkte det hade varit roligt att se någon form av glassbilsvariant med artister. Mm. Och vad de nu säljer där. Skivor då eller? Ja, eller så sitter han där. Minispelningar. Ja, jag tänker att de bara kör runt och plingar liksom. Nej, men de kör runt och så parkerar de. Polyfonisk version. Och där finns, de fäller dem ut som ett litet förtält som för en husvagn. Ja. Då får man gå in i det förtältet om man betalar 100 spänn. Så just kör det. De en låt. Ska de bara sälja tacos istället? Ja, det är ju smidigare. Goar också. Alltså, street food. Det finns inget som klår street food. Som... Seafood. Ja, möjligtvis. Om man är mycket till havs. Det är de två namnen street man inte får... Seafood. Ja, men alltså, seafood. Det säljs ju sällan i en sjö. Nej, det är man sant. Simmar ju inte ut och köper lite seafood. Nej, trist. Nej, det är så synd att det är så. Säljs för lite mat i vatten tycker jag. Ja, under vatten. Ja, var som helst i vatten. Ja. I vattennära, vattensjuka områden.
Kan jag få en korv, Sara? Sumpmarker. Ja, men du kan få alltihop här. Vattensjuk. Jag har ju värsta fina... Fräskförsäljningen har ju gått ner något enormt under 2013. Nu ska ostbrickan runt. Nu ska ostbrickan gå. Ja. Av sig själv. På, har det hänt något på Facebook på sistone, Sara? Jo, ja. Jag har lagt ut en bild. Jag är fortfarande Facebook-ansvarig. Ja. Jag har lagt ut en bild på dig, Jörgen. Ja, det har jag gjort, ja. Då kan man se hur det ser ut här i studion om man går in på Bela Skaris Facebookgruppen. Ja, det är från idag. Jag kan lägga ut en till bild från idag. Mm. Här. Vi serverar, vi får någon slags servering här, ja. Vad trevligt. Fick jag med ostbrickan? Mycket. Fy fan vad illa gruyèreost. Är det gruyère där? Ja. Det är allt. Och så här. Kan inte jag få en variety selection? Jag lät den bara stå. Bara njöt av doften när den var här. Variety selecta. Jag... Vad är det? Du fattar. Vad är det dancehall eller ost du pratar om? Det är ju dancehall. Alltså försäljningen av ost i dancehall lokaler har gått ner dramatiskt. Nej, men det är väl det vagnen ska vara? Ja. Sälja dancehall. Ost. Variety selecta. Nej, men jag hörde att gruyèrefabriken, de har ju anlitat en sen några från Chalmers. Finns det en fabrik? För att få dem att sälja mer gruyère. Och då har ju de kommit fram att dancehall-scenen, det är där ni kommer sälja mest gruyère. Så pappa Di är alltså tillbaks. Svettiga människor i trånga lokaler som rumpshaker, de är galna i ost. Så starkt blinkande lampor. De vill ha ost då. Starka salta ostar. Vi har ju ostbricka här i studion idag. Och det är ju Saras förtjänst. Ja, det och det är jävligt. Jag älskar ostbricka. Så här, jag kollar på en sport. Nu är vi inne på det. Jag sa att, vad sa jag? Dancehall och cheese. Ja, just det. Cheese. Den gamla kopplingen, ja. När det var VM, tror jag det var, i curling sist. Ja. Då tittade jag, därför att det är ganska många från Sveg som spelar curling. Okej. Okay. På hög nivå. Vad är det mer som är? Är det liksom Svegs huvudsport eller så? Ja, nej. Vad är hög bandit nivå? De lämnar Sveg. Ja, de lämnar Sveg. Ja. Nej, men de är från Sveg. De spelar i VM. Och det går jättebra. Och då vann de nu gruyèreostar. Man får dels en medalj såklart och man får en bukett. Men gruyère har ju sponsrat hela konkarongen. Då får man en sån här hel ost som är en meter i diameter ungefär. Och kanske 15 cm tjock. Ja. Påminner också om en curling. Och det här är första gången jag har känt i mitt liv sen barnsben. Att du vill sporta. Att jag vill sporta. Ja. På riktigt alltså. För att komma åt osten. De måste ju visa upp mer i tv i lilla sportspegeln vad de vinner folk. De kan ju inte vara så här. Och där går han in på en andra plats. Härligt, skönt, bra kvitto på den här säsongen. Det ska de inte säga. De ska ju säga... Fy fan, en kille som kommer köra Audi hem eftermiddag och bla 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 och med massa pengar. Han var 300 delar från 2 miljoner kilo färsk svensk salami. Ja men exakt. Men till exempel. Ja men exakt. Ja. Omsätta det i mat så att tjockisar blir sugna på röra på sig. Ja, det är nog en bra morot. Ja. Ja. Det är ju lite märkligt nog, för i vissa sporter är ju pengarna väldigt kraftigt framträdande. Mm. Golf och tennis. Ja, den här är Diamond Cup eller vad heter det, friidrott. Ja, men det kan vara för att det är de sporter de tjänar pengar. Ja, nej, men jag tänker... I slalom och alpint där tjänar de också en jävla massa pengar. Men man hör ju aldrig Anja Persson är ju god för 100 mila. Det nej, känns mer som Anja Persson har ätit. Hon har vunnit pris i mat. Nej, vänta. Hon har precis hon har gått folk på den här salamipris-grejen. Jag tycker mycket om henne. Men vadå, är hon god för 100 miljoner? Ja, ungefär, ja. Men det är ju sponsor, det är ju... Ja, det är ju allting. Men precis, det är ju ändå, och sånt, det är klart reklam, att man, det är ju kexchoklad. Det är klart man drar in lite deg. Ifall du vinner en världscup eller två. Ja, det gör man. Annars går det inte att hålla men det, på. Men det är ju märkligt just att det är så vissa sporter bara. De borde bara omvandla till pengar istället. Det är ju ganska ointressant där med guld, brons och silver. Eller mjölk. Just det. 600 liter mjölk för en guldmedalj. Det är vad det kan bli. Men vet de där idrottarna egentligen vad en liter mjölk kostar idag? Det ska vi ta reda på. Det går ju på. Det kanske är ekologiskt eller så är det laktosfri eller någonting. Ja. Det är så skillnad. Det är mjölk förr, det var så enkelt. Det har blivit en skog. Men det är liksom sådana, de måste, det är syokonsulenternas jobb någonstans. Eller lärarna redan från dagis och uppåt som måste berätta för folk vad det är man vinner på olika jobb. Ja. Man kan liksom inte säga så här bara pengar eller ära eller något sånt där. Man måste liksom förklara för barn tidigt. Hur du vinner majonnäs. Ja, eller godis om det är barn. Eller om du får fattar du hur många Xboxar en läkare kan köpa? Läs läxan nu för fan. Jaha, är det så det funkar? Det är så, det, ja, men det är smart. Istället för att lägga betygskrav på dem kan man väl berätta lite mer hur det är. Så det är ingen krav, de ska bara berätta vad de kommer tjäna i framtiden. Ja, men exakt. Och så ska man hela tiden ha en liten display på sin bänk när man är liten. Just det. Där läraren...
Gissa lite vad folk kommer tjäna när de blir gamla. Det hade varit schysst det. Stökig kastat suddgummi, då bara blup, ja, slår det om sig. 13 000 i månaden, lokalvårdare står det under. Exakt. Vad tråkigt. Ja, exakt så ska det vara. Exakt så ska det vara. Ändrad skolreform. Ja. Men ni har ju barn här, Sara och Jörgen. Mm. Är det någonting som ni kan tänka er att testa? Ja, det känns ju inte en stund svårare eller liksom taskigare än något betygssystem eller någonting. Nej. Så, eller att man slår dem. Nej. Jo, men det gör man inte, ja, Fredrik. Nej. Det var länge sedan du gick i skolan. Ja, ja, ja. Var det alternativet? Ha en liten display på bänken eller bara slå dem? Åt dem. Alltså, jag har inte att någon ska det. Nej. Nej, det är väldigt tveksamt. Är det den vanligaste lögnen? Jag har faktiskt tagit tag i mitt ljugande. Jag tänkte på det innan idag. Mm. Det har varit din uppgift att börja ljuga mer och bli bättre. Jag har börjat ljuga betydligt mer faktiskt. Ja. Nu i förra veckan drog jag på mitt... Men då kan du ljuga mer då? Det är klart jag kan ljuga. Han har ju tappat ljugandet. Ja, okej, okay, förlåt. Jag har missat det. Är det när du blev folkkär? Jag tror det är trick från din sida att du låtsas ha slutet. Liksom, och sen när man som minst anar så attackerar du med en sån lögn som är så stor och omfattande som du har planerat i åratal under den här ljugfria perioden. Som jättemånga är insatta i liksom lögn. Ja, de har verkligen grävt en tunnel bakom affischen så att säga. Ja. Vi har trott att allt har varit frid och förhöjd och så plötsligt kommer den här... Jag har ingen flickvän. Nej, nej. Allting avslöjas. Fortsätt. Ja, nej, förlåt. Ja, förra veckan så drog jag till med några sköna lögner. Eller halvlögner då. Jag tänkte jag börja smått och så bygger jag. Men precis, du är gammal elitidrottsman. Du vet ju inte om du har formen kvar. Ja, men det, jag känner mig lite som Björn Borg med i träracket 89. Du känner på kroppen. Du känner på kroppen. Ja. Det får vi se. Vad blev det för små? Nej, men det var väl lite... Alltså, vi hade ju lite hästar så när jag var liten. Hade vi lite hästar så. Men jag tog i nu på mitt nya jobb här också. Och ljög för folk som jag jobbar med. Att du är från en stuterifamilj. Ja, nej, men vi hade väl en 60-70 sa jag väl. Nu. Hur många var det, tre eller? Ah, tre, fyra. Det var någon som hyrde in sig, så en sommar var det fem. Ja. Men du fick det låta som att du var någon 60-70, storbonden. Ja, de trodde och förstod att den här killen kan ju hästar, jag kan ju ingenting. Jag var livrädd, jag gick aldrig ut där. Sen fick du komma med och... Stanna inne den sommaren. Ja, men vi hade, i det lilla TV-program som vi jobbade med, så hade vi en häst i förra veckan med i programmet. In i studion? Ja, Alex Schulman, eller vad? Men gud. Bam. Han har det så svårt ändå. Sara, man märker att du har ett fundament av hat som du vilar på. Men berätta, hur gick det då? Ja, nej, men då kom det lite frågor. När vi hade den här hästen här så kom det lite frågor och så sa jag någonting, för det var något jag förstod om den här hästen. Den måste avlivas. Ja, så, give me the gun, I'll do it. Det här är gjort förr. Ja. Gå till låret på den. Och så kom det lite frågor på detta. Jaha, har du... Ja, nej, men jag växte upp med rätt mycket hästar. Ja, bla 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 bla, gård, bla bla bla. Växte upp i en hästflock. Mm. Ja, ungefär. Uppfostrad. Nej, den djungelpojken. Pojken från hagarna. Steppernas son sprang fritt med hästlock. Kom alltid jävligt sent. Alla hästarna sprang 7 mil åt det hållet och lade sig ner och vila. Precis när du kom fram, då hade de vila klart av hästlingarna. Kan jag få åka på ryggen på honom? Ska du vara en av oss eller ska du inte vara? Ja. Jag kommer snart. Och hårt växer man trampar. Nej, det blir jobbigt. Ja, nej, men då drog jag till någon liten vals där om att det var rätt mycket hästar och det var mycket, vi var, höll på med inseminering och grejer med hästar. Nej, varför kom du dit så snabbt? Oj. Nej, men det ena gör ju det andra. Vi höll på med inseminering. Var det så att de andra var tysta? Slaff som slaskar med inseminering. Och du känner såhär, nu har jag chans att fylla ut här. Så här kan jag känna att det är lätt att det blir lite fokus. Alltså man hamnar i fokus under några minuter. Man hinner ju ljuga väldigt mycket. Lika på några bra minuter. Att ta tillfället igen. Ja, och det blir lite fokus. Lite fokus på mig. Ja. Och då säger jag, nej, men absolut, så här är det. Bla, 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 bla. Bang. Sen var det inte så mycket mer med det. Men de tror ju detta. Det är ju inte riktigt sant. Nej. Jag har inte kört Arvingarna-grejen än. Men den kommer kanske. Det är kul med gamla klassiker, tycker jag. Ja. Jag hörde om en jävla rolig lögn igår. Jag jobbade på ett ställe förut. Och då hade... Så här, när gubbar blir typ så 40, så ska de på något sätt börja mäta sig och åka Vasaloppet och sådana saker. Och springa, och de anmäler sig flera stycken, och det blir prestige hur snabb man är och bla bla bla. Ja, och då när så... gubbar blir 40, förlåt. Ja, men gubbar kan ju vara 30. Killar blir gubbar då. Eller? Ja, okay, ja. Och då så hade några på det jobbet jag jobbade då hade de sagt så här, de hade anmält sig till ett lopp där man skulle springa milen i Stockholm.
Och då hade man fått så anmälning, och då fick man ett band som man tog på sig, som tog tiden, ett armband man satte på sig som tog tiden. Då hade en av gubbarna varit ute och krökat kvällen innan och träffat en elitidrottare, elitlöpare, och sagt så här: vi ska göra det här imorgon, kan inte du ta på dig mitt armband och bara kuta den här milen, det är ju ingenting för en elitlöpare. Nej. Absolut. Vad bra att de laddade med att kröka ordentligt kvällen innan, alltså. Spelar ingen roll. Han fick en sån här drömtid, karln. För det ser man ju sen bara på en display. Han var ju där. Okay. Mm. Alltså, ja. Och ett år höll han den lögnen tydligen. Mm-hmm. För de andra på jobbet. Det tyckte jag var bra. Ja, det var du måste stort. Gilla Fredrik. Ja, ja, men det uppskattar jag verkligen. Men jag funderar också på det här med lögner. Om det är lite som ett trolleritrick. Att man måste köpa dem av varandra. För att jag kan tycka det är trist att göra en annans lögn. Ja, ja just det. Att man är lite hur det funkar. Heder inom ljugarskrået så att säga. Att man, ja, tjuvheder. Mytoman. Manin. Ja. Mytomanheder. Den låter trovärdig, tycker jag. Mytomankodexet. Den hänger jag upp allt i mitt liv på. Mytomanheder. Men du är doktor Roman då, känner till det fallet? Nej. På tal om livslögner. Folk som verkligen dedikerar sitt liv åt konsten lögn. Han levde dubbelliv. Ja, precis. Han var läkare, fick kicken för att han har misskött sig på något sätt. Men ljög om det hemma och hävdade att han fortfarande var läkare. Skaffade ett nytt liv i en annan stad. Och det hela slut, det är nu spoiler alert, för det finns väl en film på ämnet, tror jag. Det finns också en bok som heter Doktor Roman. Det finns ju också en tv-serie som heter Tre Kronor, där Ulf Brunbergs karaktär gör lite åt detta. Ja, och så råkar skjuta just sin det. Son inne på posten. Vad heter han? Undrar om det inte var inspirerat av Doktor Roman, för det är vad han gör i slutet. Han avrättar, alltså, han avrättar hela sin familj istället för att stå för sin lögn. Ja. Så till sist, det är alltså, rättare. När han är nära att bli påkommen, så säger han till att skjuta och elda upp hela huset sådär, så att han bara det är borta allt det där som man måste få. Det är ju imponerande, ett livsverk verkligen. Ja, det är verkligen, ja, det är ett konstverk. Ja, det är det. En installation. Han sa det efteråt. Det här var ett konstverk. Varför för ni bort mig? Det var en happening. Ja. Men har ni har väl sett den här SVT eller ja, den svenska dokumentären om han som bedragaren, han som kom som präst i Malmö? Ja. Den är så jävla grej. Han var ju duktig också. Det kommer en katolsk präst till Malmö. Han kommer i så full stass, ja. Direkt från Vatikanen typ. Krus runt halsen. Ja, men du vet, massa konstiga kläder. Jag klädd som en jävla prost liksom. Ja. Jag hoppar ut någon limousin när han väl hyrt också, va? Till slut, efter mycket om en i Malmö, har ni lånat. Han har visat för folk att han kan förvalta pengar väldigt väl. Mm. Alltså få pengar att växa åt folk genom smarta spekulationer. Just det. Så till slut så får han ihop ett jävla gäng som satsar pengar. Så bestämmer de en dag, så här, du får komma och hämta pengarna den här dagen. Ja, perfekt. Och det är folk han har varit kompis med, varit ute och ätit middagar med. Han har haft trevligt med, hängt med och sådär. Han har vigt par och sånt nere i Skåne också, flera stycken. Och sen en dag så kommer de och ska hämta, så får de inte tag i han. Vad fan är mina pengar som åker hem till han, ena killen? Ingen som öppnar. Sätter han sig i trapphus och väntar. Då börjar det komma, kommer det 10 pers till som ut efter samma sak. Och sen har han spårlöst borta. Och den här killen då, han har ju tränat. Det är snygg sorti. Alltså om man ska snacka om det här livslögner. Och då är det här en av hans lögner visar sig. Han har ju massa sådana här bakom sig. Han har varit tränare för landslaget i simning för Ungern, va? Eller något sånt där. Utan att kunna simma. Och tagit dem till OS-guld. Utan att kunna simma själv. Snott alla pengarna. Alla de vinstpengarna. Ingen gruyèreost, tror jag då. Nej. Men cashen. Någon kexchoklad kan Några kexchoklad. I Ungern så är det väl sån ungersk ost. De får istället. Salami. Fick salami i mängder. Du får en olympisk bassäng full med gulasch. Fan vad gott. Det kan ni se, bedragaren, jävla bra. Han var man imponerad av också, att han, just att han var så, hade en sån palett som han använde sig av. Och jag ska inte berätta slutet heller, för det är fantastiskt. Mm. Man ska aldrig lita på en skånsk präst alltså. Det ska man aldrig göra, inte på en präst överhuvudtaget. Det är ju dit man siktar, så det är ju, det är att komma någonstans hela vägen dit. Det är ju Messi i lögnsammanhang, kan man säga. Ja. Men i den filmen så är det mycket bilder från vigslar och sånt, för det är ju naturligt att folk tar bilder när man vigar sig med den här pressen. Och jag tycker mig se varje gång han är tvungen att ställa upp, för han måste kunna säga, jag vill inte vara med på bild. Han har tydligen gjort i början så här, hävdat att han var under hot eller någonting. Och så här. Men så blev ju det lite, drog ju folk öronen åt sig. Så ser man ju när han står där och ler att det finns ju... Det är lite jobbigt. Nu när man det är lite jobbigt. Ja, det är mycket solglasögon. Han står redan och tänker på hur han ska kunna sno tillbaks bilden från den som tar den. Ja, man ser handen mot kameran så här. Leende ändå, vänligt. På alla bilder. Man kan läsa på hans läppar de filmsnuttar att han står och mumlar. Var tror du de har sina negativ här? Var tror du de? Ja, fantastiskt med livslögnare. Det är kul. Jag tycker alla vi ska ha en lögn som vi kör under året, och så kan vi berätta i slutet av året vad det var för lögn och hur det har påverkat omgivningen. Ja, det var bra. Det är lite intressant tycker jag. Mm.
Jag vet inte, ja, vi kan ju inte berätta, vi får ju berätta det off camera på något sätt. Ja. Om vi ska känna till det. Nej, vi får göra Leif GV, skriva ner på ett kuvert. Ja, det kan vi göra. Så nej, just det. Och så byta med varandra. Nej. Men just det, de andra ska inte känna till det heller då. Det kan bli jättestökigt. Men vi ska öppna det sen i slutet av våren och berätta, kolla vad det här var. Så att man inte hittar på den sista veckan. Ja. Men då ska vi lura varandra eller lyssnarna? Ja. Nej, vi ska väl lura alla. Okej. Okay. Alla. Det är ju det som är livslögn. Jag är för dålig på sånt. Ett konstverk. Sen börjar jag sälja in mig själv som en dålig lögnare. Ja. Alltså. Det är det bästa. Det är som Man on the Moon med Jim Carrey där när han spelar, vad heter han? Andy Kaufman. Exakt. När de är så jävla sur på han. Du har ju inte alls cancer, din jävla idiot. Du väntar ju bara. Och eller till och med i kyrkan sitter de och hoppas att det ska vara en happening. Han har styrt upp när han blir begravd där. Ja, precis. All tillit är bortmonterad. Kanske vi ska. Spännande. Ja, så ska det vara. Jag tycker du kan börja öva på ditt barn, Jörgen. Du också, Sara. Ja. Ljuga för dem. Ja, men riktigt feta. Men det gör jag hela tiden. Ja, men liksom hålla dem på halster. Det är vad barnen får gå ut på. Jag tycker du ska dela upp dem så att du bara ljuger. Så en sak till den ena och en sak till den andra. Så att de på sikt kommer att krascha ihop. Snevärldsbild och så här. Ja. Någonstans i 30-årsåldern kommer det där bara spåra ur och resultera i skolskjutningar. Men mamma sa snart, ju. Man är 30, men... Ja, men du ska få det att verka som hela tiden. Antingen någon så här, vi håller på att separera. Får det ena ungen reda på. Hela tiden, hela tiden. Och sen när barnen då blir lite äldre. Och det är så här, kommer du ihåg när vi var där när vi var 10 år? När de höll på att separera så himla mycket. Den andra bara, nej, minns jag ingenting av. Däremot minns jag att mamma planerade på att mörda pappa. Det är ju lysande. Det kan har jag min då. Ja, där har du din. Ja. Skriv ner det på ett kuvert. På, utanpå, för vi vet ju redan, du kan skriva det på ett kuvert. Ja, det har vi. Då säger vi väl tack så mycket. Vecka. Ja, då är det avsnitt 52, hörrni. Då har vi hållit på. Ett helt år har vi hållit på då. Ett år, då blir det jubileum här i Vela Skaj. Mer ost! Kan vi inte fira med resten av en ostbricka då? Det tycker jag. Vi ställer in den här nu i kylen. Och vi låter kolan stå kvar här till nästa gång. Så vi ser hur god den har blivit till om en vecka så att säga. Ha det så fint! Hej! Skitbra det. Ja, apra och sunt. Sunt. Vad äcklig, matig. Med en spyan här då. Varför är det en sax på din mössa?